Upif 33 eller Upif 39 om att undersök med hjälp av begreppet lutning om punkterna som ni ser här nu ligger i rätt linje. Så om jag kallar den här A som är negativ 4 och 6, B som är negativ 1 och 12 och sen C, negativ 7 och 0. Om dessa punkter ligger i rätt linje, det betyder att alla deras k är likadant. Så om jag har k, ab, som lika med k, ac, som är lika med k, bc, då ligger de i samma rätt linje. Så den som jag ska räkna nu är k, ab, k, ac och k, bc. Så k, ab. Okej. Så AB vi ska titta, så är det att räkna K är Y sub 2 minus Y sub 1 dividerat med X sub 2 minus X sub 1. Så Y sub 2, AB pratar vi om, så tar vi 12 minus 6. Sen har vi negativ 1 minus negativ 4. Alltså 12 minus 6 och sen negativ 1 minus negativ 4. Så har vi 4, nej. Har vi 6 dividerat med negativ 1 plus 3, 1 plus 4 är 3, så är det 2. Okej? Så K, vad tar vi nu? AC är lika med AC, så har vi AC, 6 minus 0 dividerat med, alltså 6 minus 0 först, sen vi har negativ 4 minus negativ 7. Då har vi 6 dividerat negativ 4 plus 7 är 3 också. Då har vi 2. Sen har vi KBC. Så har vi 12 minus 0 dividerat med negativ 7. Nej, negativ 1 minus negativ 7. Då har vi 12. 1 plus 7 är 6. Lika med. Så de har samma k. Då ligger de i rätt linje.